Jag heter Ylva Wesén och jag är VD och koncernchef på Folksam. Vi har ju varit partners väldigt länge och vi var ju med och bildade Parasportförbundet en gång i tiden. Så för oss är det här ett otroligt viktigt samarbete. Och vi ser oss ju verkligen som partners som följer med varandra år efter år efter år. För Folksam, men också för mig personligen, så visar parasporten och parasportarna att ingenting är omöjligt. Man spränger gränser, man utmanar hinder och man liksom tar kliv som för oss andra kan framstå som det där måste ju vara omöjligt. Men vi ser att det händer om och om och om igen. Och det här är en otrolig inspiration för oss alla och för Folksam som idrottens försäkringsbolag. De frågorna som vi tycker är viktiga, vi delar dem. Det är samhällsengagemang, det är mångfald, det är folkhälsa. Och det här är ju frågor som är viktiga både för Folksam som försäkringsbolag men också för Parasportförbundet. Det bästa med att vara partner till parasporten, det går inte att sammanfatta i en enda mening skulle jag säga. Utan jag behöver nog få lägga ut texten här. Vi har varit partners så länge så att den relationen som vi har, Folksam som försäkringsbolag, Parasportförbundet med både breddidrotten men också med elitsatsningarna. Det här går hand i hand skulle jag säga. Och att vi blir bättre av att vara partner till parasport. Vi blir bättre på så sätt att ni inspirerar oss. Ni pushar gränsen för vad vi tycker är möjligt. Ta till exempel produktutveckling när det kom eller för frågan om en elitidrottsförsäkring för parasportarna. Det var en utmaning för oss. Och sen när vi väl fick till det, då såg vi att den var ju den bästa av alla. Så att vi utmanar liksom gränser och vi blir bättre av att vara partner till Parasportförbundet.